det finns ingen svamp här. Men han där borta har mycket bättre svamp. Jag ska nog gå till han och kolla läget. Alltså det här, det är inte okej. Jag älskar den här parken och det här så här var inte förut. Jag blir ledsen, det är inte okej. Ah!